Då är vi tillbaka här i Loves rum och vi har finbesök av pappa. Och vi håller på att sätta upp den här väggen här som ska bli det nya badrummet. Vi har fortfarande inte löst problemet med hur vi ska ta oss in den där dörren på andra sidan, men det kommer sen. Nu ska vi regla upp här den här väggen så att vi kan fortsätta så att det kan bli ett rum här. Så där hörni, då har vi faktiskt kommit en bit på vägen. Vi har satt upp den här regeln här på golvet och vi har satt upp i taket också som ni ser. Och nu så har vi på och fixa de här reglerna som ska bli själva väggen här. Men då är det lite spännande. Det är taket, det gamla taket, lutar lite. Det nya taket som de har byggt ut har de liksom lodat ut. Som ni ser så är skillnaden. Där är ganska mycket glipa, men så går vi hit bort. Det är mindre och mindre. Vilket betyder att varje regel har en egen längd. Så vi kan inte ha en mallbit och bara såga upp allting. Så just nu håller pappa på att förbereda det. Går och kollar hur det går. Där, då har vi satt upp den här första väggen här och eftersom skivorna då är 90 breda så har vi satt så att varje skiva får en här, en i mitten och en här. Så att vi har 90 här så att man kan fästa bra. Och eftersom de bara är 240 hög och vi har högre tak än 240 så måste vi kortla i här lite extra. Så nu ska jag såga till några sådana att vi ska sätta in det innan vi kan sätta upp skivorna. Med cirkelsågen i väggen. Kan det sitta sådär? Men nu ska vi se hur det sitter fast. Nu kör jag då. Där, det lät som en gång. Det är samma sak fortfarande, vi kilar fast mot tröskeln. Thank you.
Okej, då har vi fått upp trådaren och då är det dags för att kunna gå vidare. I det här Loves rum, då vill vi ta bort avloppsröret här. Så då ska vi helt enkelt gå ner, jag och pappa, i källaren och kapa av det där nere först. Och sen kunna förhoppningsvis ta det i bitar här uppe. Så vi går väl ner. Här har vi alltså röret som går upp in i hörnet där. Och då får vi se hur vi löser det. Men nu ska vi kapa av det. Ungefär här. Och så får vi se vad vi hittar i det. 100 året gammalt bajs kanske. Ja, vi får se. Det kan inte vara någon vätska i. Nej, det rinner inte. Det här inne rör sig. Ja, så man knäcker. Vad är bäst egentligen? Aha, men du. Kolla. Det här är jättelöst. Första delen gick ju väldigt lätt. Och vi har redan av där uppe och här har vi något spännande. En gammal matta eller någonting som de har stoppat med. Tjena, då är vi faktiskt på dag 3 här nu med pappahjälpen, eller pappa är här och hjälper till. Och de här första 2 dagarna har vi faktiskt hunnit med en hel del tycker jag. Vi har tagit bort den där dörren så vi faktiskt kan komma in på den nya toaletten åt rätt håll, nya badrummet åt rätt håll. Vi har satt upp väggen förberett på insidan och idag så ska vi köpa lite och förbereda också för vår elektriker. Vi kommer att ha en kille som heter Jonas Wiberg från V-Kraft, kan varmt rekommendera honom. Supertrevlig och bra kille. Så vi ska fixa det och när vi har fixat och förberett för elen så kan vi ju sätta upp och färdigställa den där väggen så att vi kan fortsätta in i Loves rum. Så att det känns väldigt kul, det går bra, det går framåt, det händer äntligen lite saker igen på Östbygatan 2. Så häng med här idag, det har också kommit en hel del snö i Kramfors så att vinterkänslan, julfeelingen är verkligen på gång. En ny grymt bra grej med Kramfors, vet ni det? Det är att vi är först i Sverige, tror jag, med att ha skidbacken öppen gratis för alla hela säsongen. Bara det. Grymt. Gratis liftkort hela säsongen i Kramfors. Vem vill inte flytta hit? Så arbetet går vidare och vi ser hur har det så här just nu. Ett hörn. Det kommer på plats. Inget avloppsrör. Andra ord, går en säng in där nu. Och sen har vi isolerat också i väggen här. På baksidan. Innan vi sätter på OSB:n som blir in mot Loves rum. Och sen hade pappa en svin. Smart idé. Med en sladd. Slang. Vi ska ha i väggen här. För här ska vi sitta en utfällbar tv och då gömmer vi helt enkelt sladdarna. Precis, som pappa visar det. Så kan vi gömma sladdarna till tvn. Så det blir osynligt. Och snyggt! Så det går framåt. Just nu är det som en dimridå överallt här inne. Snart dags för lite städa och sätta upp skivorna, vilket blir väldigt kul. Sådär blev det. Håll där. Leder hela vägen ner dit som vägget tagit. Fiffigt. Sen upptäckte vi ett. Vi har ju det här hålet här uppe i taket som ja, ett hörn där helt enkelt. Som blir lite krångligt, men det har vi också löst nu. Kappa till 3 såna här bitar.
som vi har sparat. Sätter ihop dem så här, tänkte vi. Sen vänder på den. Och så. Ska vi skruva på en sån där. Så blir det stabilt och bra. Nu kan vi sätta upp den i taket. Så kommer nog ingen märka det. Här blir det gips och färg. Tjena allihopa, då har vi dag 4 här med pappa och igår så hann vi faktiskt ganska så långt och idag så ska vi bara göra sista rycket innan vi ska börja med det själva roliga också då, slipa golvet, vi ska tapetsera, sätta upp lister, måla och fixa allting. Så det som är kvar idag, det är att sätta upp den här lilla grejen här över till med väggen så att det blir rent och fint där igen. Och sen ska vi städa här och sen någonstans där så avslutar väl vi det här avsnittet, så får ni följa med sen nästa gång när vi slipar golv och vi sätter upp tapeter och försöker färdigställa och inreda. Får vi se hur långt vi hinner nästa program. Men så här ser det ut just nu.